Swedish Open i samarbete med Göteborgs Karate Kai, Bansai Kyokushin Karate i Göteborg, Oyama Karate Kai Solna, Keiko Kampsport Gym och Fitness. Damer lättvikt, minus 65 kilo, Swedish Open Karate, Danmark, Ia Eriksen. Vem möter hon? Ja, det är mot Cecilia Wallin. Cecilia Wallin från Sverige. Cecilia Wallin som står i brunt bälte. Och Ea Eriksson från Danmark. De väger ungefär samma. Den danska tjejen, ja, lika, Ea, ja, väger ungefär 65 kilo och Cecilia 62 kilo. Ea har då varit danska öppna mästerskapen, vinnare. Och vann även danska mästerskapen i år. Danish Open förra året och danska mästerskapen i år. Cecilia har varit tvåa respektive trea på UEM, alltså under 22 år. Hon har vunnit franska öppna, hon har vunnit holländska öppna. Så det är två stycken meriterade fighters här. De kommer in med bra energi här nu, de håller bra tempo direkt. De är starka de här två. Två meriterade, mycket starka tjejer. Mycket starka. Oj, det är hårda slappbarkar, hårda slag. Oj, oj, oj. Fina low kicks. Ja, det ser riktigt starkt ut. Vi frågar vem som håller tempot längst. Ja. Om man fortsätter sparka de här hårda, låga sparkarna mot låren så blir det förr eller senare. Du kan inte stå kvar. Jag vet bara som det att man får en Kokushin walk. Då får du som Kokushin walk att du går lite som en stubbe ungefär. Där, exploderar. Ja, riktigt exploderar. Cecilia står still lite grann och sen plötsligt så exploderar hon. En, två, tre, fyra tekniker i en följd. Jag tror att Ea från Danmark här börjar bli lite trött. Det ser så ut på henne. Hon andas djupare och andas. Hon försöker att finns mycket syre som möjligt i sina trötta muskler. Jag har fortfarande inte ens hört halvminutssignalen. Så det är också säkert en minut fortfarande av den här. Av bra den här tempo. Matchen. Det ska man ha klar för sig som tittare. Det här tempot. Första ronden är tre minuter. Det är tempot så blir man ju fortsatt. Ja, man vill ju avgöra så fort som möjligt. Men klarar du inte av att avgöra och har kört hårt. Då är du fruktansvärt trött. Efter de här tre minuterna. Cecilia från Mjölby. Tryck på nu. Hon har en väldigt explosiv stil. Cecilia, hon liksom... Ja, Ea från Danmark kör med på. Men han står Cecilia, väntar ut och sen exploderar hon i slag- och sparkkombinationer. Oj, vad de kör. Det ser inte ut att kunna bli ett avgörande utan det blir nog oavgjort här och sen får de fortsätta ytterligare två minuter i alla fall. Det kan hända vad som helst nu. Ja, det är väldigt jämnt. Ja, slår så bra. Ja, det är väl, där kom den. Snabbt tillbaka, nu ska vi se. Ja, jag tror som du att det här blir oavgjort. Jag tror definitivt att det blir oavgjort från alla domarna. Så hon ska bara sätta ihop sin dräkt. Hon ser lite prydligare ut. Så, nu var de färdiga. Så domaren, 1, 2, 3. Upp med flaggorna, eller ner med flaggorna. Wow, 1, 2 vill ge det till vitt. Domaren säger oavgjort också. På igen. Ja. Och två minuter. Jag undrar om Cecilia såg det att hon hade två stycken. Hon trodde hon vann där, va? Så såg hon det, då ger det henne lite extra psykologiskt övertag. Jag hade två domare med mig, men nu ska jag bara trycka på i två minuter så kanske jag får en domare. Domarna är inte till. Överens här nu, vad är det som gör att man ger på olika Det kan vara väldigt, väldigt marginella skillnader. De två domarna som röstade för henne tyckte nog att Cecilia drev lite mer, att
att den danska flickan Ea gick lite mer bakåt än vad Cecilia gjorde, och därför så ville de ge henne vinsten. Ja. Två domare, eller förlåt, tre domare tyckte inte det, utan de ville att de skulle fortsätta ytterligare två minuter för att få ett avgörande då. Nu ser det faktiskt ut som Cecilia är den starkare av de två för tillfället. Men vi får se hur det ser ut om en halv minut, en minut. Om hon orkar ligga på lika mycket som hon har gjort hittills. Men jag tror att hon vet att hon hade två stycken domare med sig. In nu, på igen. Hon slår hårt, Ea från Danmark. Hon slår väldigt hårt. Hon ser den och slår in sina slag. Och kom ihåg, det är inga skydd på händerna, utan det är rena knogar in mot kroppen. Det känns riktigt rejält det här. Hon slår med armbågen över Cecilia. Hon kom så pass nära. Hon kör in armbågen i armarna på henne. Ja, hon kör hårt nu. Oj, oj, oj! Publiken i Göteborg älskar det här. Bra tryck. Se vilken intensitet det är. Väldigt intensitet. De står nästan panna mot panna hos oss. Ingen av dem ger sig. Ja, de håller ju sånt tempo. Ja. Nej, det här kommer att bli, fortsätter så här så får vi se ytterligare två minuter med de här tjejerna. De är väldigt, väldigt starka bägge två. Coacherna skriker. Ja. På andra sidan har vi svenska landslagskoken som sitter med klockan i handen och försöker. Där var det två minuters förlängning slut. Min gissning är ytterligare två minuter. Och då har vi inte mycket energi kvar. Nej, då är det tufft. Nu ska vi se då. Nu är det William som kommer att avgöra. Det är nästan som man önskar att det blir en förlängning. Ja, så vi får se vem som har den starkaste viljan. Ja, precis. Ja. Vänta på domarna. 1, 2, 3. Nej du! Där var det till Cecilia. Okej, hon visade, jag tyckte att hon visade större kämpavilja och drev mera tekniker, snabbare tekniker. Det är marginellt som du säger, men jag tyckte faktiskt att jag kan hålla med att det gjorde hon nog. Men vi hade gärna sett en förlängning. Ja, absolut, jag håller med dig.